Ja, då var vi på torget i Örnsköldsvik dag innan valet och vi tänkte fråga partierna om de är för eller emot ekonomisk demokrati. Hej, hej. Får vi ställa en fråga? Ja, visst. Hej. Får vi ställa en fråga? Absolut. Ja, men vad bra. Ja. Frågan är så här. Är ni för eller emot ekonomisk demokrati? Det är klart att vi är för. Vi är för med allt som har med demokrati att göra. Däremot innebär det ju inte att alla har det absolut lika. För demokrati innebär ju inte att alla kör med samma bilar, alla bor i likadana hus. Men vi tycker ju att först och främst ska det löna sig att jobba. Det ska löna sig att utbilda sig, det ska löna sig att anstränga sig. Och om alla får möjlighet till det här, då kommer vi att få en väldigt mycket mer jämlik ekonomi också. Men vi tror ju inte att ekonomisk demokrati innebär att alla har samma lön, alla jobbar lika länge, alla jobbar med samma sak. Det tror vi inte. Men hur, idag så har vi ju inte ekonomisk demokrati eftersom det är ju privata banker som styr våra pengar. Samhället har ju inte kontroll över pengarna. Det gör det ju inte. Stefan Ingves har ganska mycket att göra med. Vi har ju en väldigt styrd bankorganisation. Det styrs ju dels utomlands ifrån beroende till ränteläget. Våra banker gör ju ingenting annat än att låna upp pengar och låna ut dem igen. Alltså de ska styr ingenting annat. Och det här styrs ju i princip av Riksbankens styrränta som det liksom har som bas och sen lägger de på olika mycket. Så. Vi har en alldeles för låg räntenivå för vi har ju hamnat i en låne- och skuldekonomi som är helt osannolik. Och det är ju mycket större och det innebär det att man lurar, tvingar folk in i en skuldsättning. Du kan inte spara till en bostad idag för det här enormt låga räntan har gjort att alla bostäder är så dyra att du inte kan få, du kan aldrig spara ihop det. Det är mycket större problem än att sen kan man säga att det finns orimliga löneskillnader i Sverige. Det finns olika i hela världen så att säga. Och det är ju väldigt intressant hur vi ska göra med det. Och det är klart att du kan sätta 99% marginalränta skatt på allt som är över en miljard. Sen blir det någon från henne som Auris person eller något annat. Men man innan man säger är du för ekonomisk demokrati, då måste man definiera vad menar du med det? Vad menar du med ekonomisk demokrati? Då kan jag svara väldigt enkelt på det. Ja, det är ju att samhället skapar och styr betalningsmedlet. Istället för idag så skapar ju privata banker det allmänna betalningsmedlet genom att skuldsätta folk som det görs idag. Och därför har vi enorma bostadspriser till exempel. Jo, men det är ju inte bankerna som gör det. Tvärtom. Så jo, kreditcykeln börjar hos bankerna. Jo. Men det är klart, nej, det börjar vid Riksbanken. Nej, kreditcykeln börjar idag hos bankerna när de skapar lån. Men det är ju så. Det är klart. Vad det kostar. Och ja. Det är det som är läget idag i storstäder. Gå till Stockholm och försök hitta en bostad som inte ligger i det extrema utanför skapsområdet. Ja, du ska ha mycket pengar vilken bostad du har. Ja, men som Riksbanken säger i sin finansmarknadsrapport så säger de att penningmängden ökar främst på grund av affärsbankernas utlåning. Men då ska de strama åt det. Det är Riksbankens enda uppgift är att köta penning. Bankerna köter ingen penningpolitik, det är bara att administrera. Det är Riksbanken som lägger fast. Ja, men vad var det som gjorde den här skuldexplosionen? Jo, det var att man tog bort all begränsning i utlåningssystemet. Det var inte Handelsbanken eller SCB eller någon annan. Det var Riksbanken som gjorde det. Det var ett politiskt beslut. Jo. Det är Kjell-Olof Feldt. Ja, jo, och det var ju... Och jag menar, idag skulle ju Riksbanken kunna styra penningpolitiken mycket, mycket striktare. Men nu hade det ju blivit avlövade, för nu har vi en penningmarknadsminister, så att säga, som ingen riktigt vet vad han gör. Och
miljöpartist som man är. Men det är klart att man måste liksom få tillbaka en riksbank som styr. Ja, men, Europeiska centralbanken styr ju det här mycket bättre än vad svenska riksdagen. Men det är intressant, ointressant för oss. Det, styr, det påverkar ju liksom delvis det också. Vi är ju väldigt påverkbara av, ja, men om Federal Reserve i USA höjer räntan, ja, då går det här också. Så att vi är väldigt beroende av omvärlden, hur än vi gör. Men som det nu är så gör ju Riksbanken det här värre än vad det behövs. Det är klart att du kan inte gå med minusränta. Ja, och ändå har vi minusränta. Men det är ju vansinnigt. Ja, men är det inflation som är grunden till lycka? Det är ju det som man ska ha, inflationen på 2%. Och det går ju inte, för det är väldigt, man får inte upp priserna därför att konkurrensen på världsmarknaden är så hög att man kan inte höja. Ja, vi ser ju idag till exempel att räntorna är lägre än någonsin, men bankernas vinster är högre än någonsin. Och det säger väl någonting om den skuldmassan som är ute idag. Och det innebär ju det att man sätter inga krav. Ja, men när man försökte, det blev ett herransalon när man försökte lägga högre krav på bankerna för att se till att skuldsättningen inte liksom nådde den nivå som vi har här idag. Men det blir ju ett herransalon av det. Så. Ja, eftersom alla våra pengar är bankernas skulder, så är det väl svårt att hindra skuldsättningen. Det är klart det. Men det är klart det, man måste ju börja någonstans. Och var ska man börja enligt dig? Då måste Riksbanken ta liksom ställning vad man vill. Okej, okay, och vad ska den göra då, tänkte du? Höja räntan. Men då kommer ju räntekostnaderna gå upp så mycket för samhället, så att vi kommer inte att klara av det. Ekonomin har ju stagnerat redan som det är idag. Då får det bli så. Du vet, som den sanna revolutionären säger, att innan någonting kan bli lite bättre så måste det bli mycket, mycket sämre. Okej, okay, ja. Jaha, tack. Hej. Ja, får vi ställa en... Tack, det är bra. Är det bra? Ja. Om ni vill ställa frågor om... Ja, bara en kort ja och nej fråga. Om bankerna. Ja, om demokrati faktiskt. Hörrni, vi får intervjuas nu här i film. Pojkar. Film. Hej. Får vi ställa en kort ja-nej-fråga? Är du? Andreas Sylund heter jag. Nej, jag vill inte vara med i era sammanhang. Så bankfria tider eller vad det heter. Nej, det fria, inte fria tider. Nej, det fria. Nej, men jag är avstått. Vad är problemet? Ja, jag vill inte vara med där. Varför då? Ni belastar oss tillräckligt mycket. Belastar er? Ja, alltså, det slutar den. Okej, då fick vi inte ens ställa själva frågan för Vänsterpartiet. Ta du med mig här? Ja, nu är jag klar. Precis, nu är Nu gör du klokt i och så långt bort. Ja, så tar jag den här kulan. Ja. Hej Emil. Tjenare. Får vi ställa en kort ja-nej-fråga? Vad kan det handla om då? Jo, frågan är bara så här. Är ni för eller emot ekonomisk demokrati? Det beror på vad man lägger i begreppet ekonomisk demokrati. Men vi vill ju ha ett demokratiskt samhälle och en demokrati som fungerar för alla. Ja, till exempel att samhället styr och skapar vårt allmänna betalningsmedel som behövs för att vi ska kunna bedriva en ekonomi i samhället. Jo, men vi ska ju ha en
en demokratisk kontroll över de viktiga systemen. Och jag menar, vi har ju gjort bedömningen att just nu och sen ett antal decennier tillbaka så har vi ju en fristående riksbank i Sverige. Men det är ju trots allt en myndighet som vilar under riksdagen och finansutskottet som jag sitter i. Så att, och vi har ju ett inflytande, ett parlamentariskt inflytande, även om vi har gjort bedömningen att det klokaste är att ha en ganska ordentlig autonomi för Riksbanken. Men idag så är det ju privata banker som skapar 98% av pengarna i samhället. Så det är inte direkt, och kreditcykeln börjar ju faktiskt hos privata affärsbankerna, så att det är inte Riksbanken som har den ultimata kontrollen. Nej, men det är ett decentraliserat system, men Riksbanken tillsammans med andra ansvariga myndigheter sker ju ändå tillsynen, och det är de som har det övergripande ansvaret över betalmedlen. Men idag då, när kostnaden för att ha det här betalningsmedlet är 400 miljoner per dag som vi ska betala till privata banker för att ha ett betalningsmedel, du ser inte det som ett problem? Ja, nu är det din siffra. Jag vet inte vart du har fått den ifrån. Det är de fyra storbankernas bruttoomsättning. Nej, men, och jag tror inte att man ska säga att just omsättningen är och likställa med kostnad. Men jag ser ju absolut ett behov av, eller jag ser problem med att vi har mer eller mindre oligopol på bankmarknaden. Alltså, varje väl fungerande marknad, inklusive bankmarknaden som ju är speciell, ska man ju erkänna. Och det är speciella lagstiftningar som handlar bara om banker och så vidare. Men mår ju bra av konkurrens och någon som pressar marginaler. Och är det någonting jag är orolig över när det gäller de finansiella regleringarna, är det ju att vi i allt för hög utsträckning skyddar de större bankerna och att det blir svårt att starta nya aktörer. Och entry och exit säger någonting som präglar egentligen varje väl fungerande marknad, inklusive banksektorn. Ja, men du ser liksom ett problem då i stort att privata banker skapar det allmänna betalningsmedlet. Nej, jag ser egentligen inget. Jag vet ju vad du tycker, och vi har ju diskuterat det många gånger, och jag ser väl egentligen inte samma problematik i praktiken. Sen så jag tycker man ska vara helt mjuk och inse att vi har ju under bara de senaste decennierna ett antal gånger bytt penningpolitisk regim. Det har hetat Bretton Woods, och det har varit fasta växelkurser, och det har varit flytande valutor mot varandra. Och det här är mycket viktigt att hela tiden följa och se hur man kan utveckla och se om det blir obalanser i systemet som spiller över i att samhället fungerar sämre och att folk inte kan leva sitt liv på det sätt de vill. För det är ju trots allt det som är målet för all politik, inklusive penningpolitik, nämligen att vi har ett samhälle som är så bra och så välmående för så många som möjligt. Jo, precis. Så när belastningen är 400 miljoner per dag och sparkravet från till exempel landstinget Västernorrland var 160 på vården, så då skulle det problemet kunna fixas med ungefär 10 timmar av den här belastningen som vi istället måste betala då till bankerna. Är inte det, skulle man inte kunna lösa det på ett mycket bättre sätt än som det är idag? Nej, men jag skulle säga att du jämför lite äpplen och päron här. Men det är klart att vi måste hela tiden se över, är det rimligt att vi skyddar bankerna i den utsträckning som vi gör idag? För i dagsläget kan man ju säga att skulle vi fortsätta det vi har gjort nu, nämligen att med nya regelpaket reglera bankerna väldigt detaljerat och dessutom i praktiken skydda, alltså att vi höjer murarna, för det är väldigt svårt att, om du och jag skulle vilja starta en ny bank, så är det väldigt svårt i dagsläget. Så här, är det rimligt och blir det inte i allt för hög utsträckning en ohållbar oligopolsituation? Det finns all anledning att fundera på de frågorna, och det finns framförallt all anledning att ha de perspektiven med sig när man fortsätter att reglera. Det här är ju områden där det kommer väldigt många nya regelpaket både i Sverige och på europeisk nivå. Så jag tycker det finns all anledning att ha de perspektiven med sig. Och det vore direkt korkat att vara helt okritisk till hur saker och ting fungerar. Men du tycker inte att det är något problem då i stort att vem som helst, i princip att privata banker får skapa samhällets betalningsmedel? Alltså att inte bara Riksbank ska kunna skapa de här pengarna, utan att affärsbankerna ska också kunna skapa det då med sitt vinstmaximeringssyfte. Nej, men jag ser ändå att den regim som vi har idag och har haft under
under något decenniums tid i stort ändå har tjänat samhället väl. Eftersom, och det kan vi säga, jag tycker att Sverige idag är ett bättre land än vad vi var när vi till exempel lät valutan flyta. Eller när Bretton Woods förändras till någonting annat. Jag tycker man ska jämföra den penningpolitiska regimen och hur den påverkar den reala utvecklingen. Alltså, blir våra samhällen bättre? Och mitt svar är att Sverige blir bättre. Däremot, som jag har försökt förklara nu, så det här är saker man inte ska vara okritisk till. Man ska fortsätta och fundera, hur kan det här utvecklas? Och framförallt, när är det dags för någonting annat? För det är det någonting den ekonomiska utvecklingen har lärt oss, det är att såna här penningpolitiska regimer kommer och går, och det är bra att vara väl genomtänkt när det är dags för någonting annat, när utvecklingen går åt ett visst håll. Ja, men det låter bra. Tack så mycket. Tack så mycket. Det är alltid intressant att diskutera de här frågorna. Ja, men tack. Ja. Är du ute idag också? Ja, får vi... Jag har lite tid med er idag. Alltså? Nej, jag måste berätta alla andra också, vet du. Okej. Okay. Det brukar bli så långa samtal. Ja. Okej, okay. Tack. Men jag vet inte vad ni står för. Ja, men... Jag läst och jag fick höra förra veckan. Ja, bra. Tack. Jag blev lämnad helt i det tomma. Får vi ställa en kort ja eller nej fråga? Inte. Varför inte det då? Ja, vi tänkte... Nej. En tigande i frågan från Liberalerna alltså. Ja, vi ser om vi kan få lite mer lycka med det röda blocket. Glenn. Ska prova med Glenn här. Hallå Glenn. Ja. Hallå Glenn. Hej. Får vi ställa en kort ja nej fråga? Ja nej fråga är inte säkert du får något bra svar på. Jag kan prova. Är ni för eller emot en ekonomisk demokrati? En ekonomisk demokrati? Jag måste erkänna att jag inte är säker vad det står för. Jo, alltså att samhället skapar och styr över vårat betalningsmedel. Och inte som det är idag, att privata banker skapar och styr över det. Alltså jag vet, du har ställt de här frågorna till mig i förra valet. Jag vet att det är frågor som ni ställer. Jag hade inget bra svar då, jag har inget bra svar idag heller. Och jag vet inte om det är så att jag som kommunpolitiker är tillräckligt insatt och kan påverka de frågorna. Utan det är nog mer våra riksdagsmän som styr de frågorna. Men ni har väl ändå, ni kan väl ändå informera i frågan? För ni bollar ändå med ganska stora belopp i kommunen liksom. Ja, vi utgår från det system vi har och försöker hantera det så gott vi kan. Och det ni för fram, jag klarar inte av att riktigt sätta det i det sammanhang som vi finns idag. Så att, jag har nog ingen bra företrädare för att kunna stå för det. Ja, men som det är idag, alltså, det kostar samhället 400 miljoner per dag att vi betalar räntekostnader och annat till bankerna för att vi bara ska kunna ha pengar i samhället. Du tycker inte att det är ett problem? Men vad är er idé? Hur ska man komma till rätta med det? Hur ska det då gå till? Därför det är ju liksom en jättestor omställning som inte vi klarar av från liksom, som kommunstyrelsens ordförande i Örnsköldsvik. Nej, absolut inte. Men ni kan ju samtidigt informera om det här problemet så att fler förstår det. Och till slut så måste ju det lyftas på högre nivå när folk blir tillräckligt medvetna. Ja, men jag tror att det måste till i så fall från en folkrörelse som på något vis driver de frågorna. Vi driver dem inte. Vi försöker hantera det system och det vi har nu och göra så gott vi kan. Men ni styrs ändå av pengar i slutet, så att jag har som förhoppning, och speciellt inom det, alltså det mer socialistiska ideologin, att ni inte ska tillåta att privata banker skapar det allmänna betalningsmedlet. Ja, men vi behöver bankerna. Vi behöver bankerna. Jag vet att vår regering och vårt parti har varit mycket inne på att de måste styras på ett annat sätt, och det är viktigt. Men alltså att gå vidare med det så mycket längre, det är inte jag beredd idag. Ja, men då vet jag. Tack så mycket. Tack. Får vi ställa en snabb ja och nej fråga? Ja, vad bra. Är ni för eller emot en ekonomisk demokrati? Om vi är för eller emot? Ja, vi både och, vill jag säga. Hur menar du? Att ni är emot också? Nej, det är ju klart att vi inte är emot, men alltså... Ja, jag vet inte riktigt vad jag ska svara egentligen, men... Ja, alltså idag så styrs ju och skapas pengarna av privata banker.
vilket gör att samhället har inte kontroll över pengarna, så att vi har liksom ingen demokratisk funktion inom pengarna på det sättet. Vi är på regional nivå och kommunal nivå. Vi har inget typ av nationella att göra än så länge. Nej, men ni kan väl ändå informera om ni tycker att det här är ett problem. Det är väl inte vår huvudsakliga uppgift just nu, va? Ja, ni styrs väl av pengar som alla andra partier. Absolut, men det är väl inte det vi kommer att lägga fokus på just nu. Nej. Men som idag när samhället, det kostar 400 miljoner per dag som vi måste betala till bankerna för att kunna ha ett betalmedel överhuvudtaget. Men det är ju någonting som måste lösas på nationell nivå. Det kan inte bli som ett litet lokalt parti som går till val i Örviks kommun. Påverka, inte just nu i alla fall. Men inte ens om ni styrs av pengarna i slutändan. Så att om ni driver er politik och sen slutar med alltid att ni blir i princip handikappade för att ni inte får tillräckligt med pengar, så är det väl ändå ett övergripande problem som ni borde ta tag i eller titta mer på, eller? Det är väl så här att det är väl något som man får titta på i framtiden. Så är det. Men sen är det väl så här att, som jag sa tidigare, att just nu så är det ju så här att vi går till val i region och kommun. Ja, men tack så mycket. Nationellt får man dra den här frågan, tycker jag. Ja, det vet jag. Tack. Tjena. Ja, var det bra? Får vi ställa en kort ja och nej fråga bara? Vi ställer till alla partier. Ja. Är ni för eller emot en ekonomisk demokrati? En ekonomisk demokrati, det låter fint, så det är för. Ja, alltså att idag så skapas ju pengar och styrs av privata banker. Det ska bort. Det är ju fel som det är idag. Det finns väl ingenting in bakom de här ettorna och nollorna. Nej, precis. Och kontrolleras av privata intressen. Men är det någonting som ni jobbar med inom partiet då? Det vet jag faktiskt inte. Det kan jag faktiskt inte svara på. Utan det här är ju någonting som jag blev mera upplyst om ifrån dig för en liten tid sedan. Läst lite an har vi gjort, lite bara, men det är ingenting jag vet om vad vårat parti arbetar emot. Alltså. Alltså eftersom alla politiska beslut slutar i en siffra förr eller senare, så tycker vi att det är väldigt viktigt att vi också har kontrollen över de här siffrorna som vi inte har idag. Så vi ser ju speciellt att partierna jobbar för det här också, eftersom de styrs ju i slutändan av ekonomin, och ett politiskt beslut slutar ju alltid i en siffra liksom som man måste... Som att det finns eller inte finns pengar i slutändan, så att det är väl väldigt viktigt att samhället har kontroll över pengarna. Det är klart att det är det. Det är bara att gå till sig själv när vi är där hemma. Vi vill också ha kontroll över våra pengar i hushållet. Sverige är också ett hushåll. Så det vill vi ha kontroll över. Ja, men det låter bra. Tackar så mycket. Tjena. Tja. Får vi ställa en kort fråga så vi får alla partier. Vi har frågat alla hittills. Är ni liberalerna, är ni för eller emot ekonomisk demokrati? Jag vet ju att ni har ställt den här frågan till oss flera gånger, och ni kommer få samma svar hela tiden. Det där är en fråga på riksnivå. Inget jag som lokalpolitiker tar. Men ni kan väl ändå informera på den här nivån så att folk blir mer medvetna? Annars har vi egentligen ingen demokrati om folk inte förstår någonting vad de ens röstar på. Ja, alltså... Ja, jag vet inte vad jag ska svara faktiskt. I alla fall ingen som ni pratar om i allmänhet, alltså att vi ska ha en ekonomisk demokrati. Att vi inte kan låta bankerna styra över våra pengar. Det är stort faktiskt. Och vi har ju svarat er flera gånger på just den här frågan. Ni vill ju inte ha vårat svar. Ni vill ha ert svar, men det kan inte vi leverera till er. Vi ser annorlunda på den här frågan. Och vad är ert? Ja, i så fall, vad är ert svar? Vi lyssnar gärna på ert svar. Ja, vi har ju gett det flera gånger. Och mitt svar idag är att det här är en fråga på Riks, och jag är inte så insatt i den. Så att för mig är det inte något jag kan ställa svar till dig nu. Ja, men då vet jag. Tack. Men vi behöver bankerna. Vi behöver bankerna.
Jag menar, vi behöver bankerna. Vi behöver bankerna. Jag menar, vi behöver bankerna. Vi behöver bankerna. Jag menar, vi behöver bankerna. Vi behöver bankerna.